Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med rabattchecken Voxnäs. Väldigt viktig vinst för Färjestad BK igår kväll mot Malmö. En match som var värd hur mycket som helst för att hänga med slutspelståget och naturligtvis inte bli jättemer indragna neråt heller i tabellen. Thomas Fröberg, expert Glimt. Vad säger du? Ja, två riktigt dåliga perioder utav Färjestad tycker jag. Men de rycker tag i tredje. Det är klart att Malmö blir väldigt ängsliga och många spelar på resultat i sista. Men Haugen var grym i mål igår. Mm. Om vi tittar här så hade ju Luleå låg på för att få 3 poäng där ett tag och Djurgården bakom också med 3. Vi ska komma ihåg att Färjestad har fler matcher spelare än alla andra lag i ligan då, så att varenda poäng är viktig nu. Ja, de skulle faktiskt behöva vinna 3-4 stycken på raken för att känna sig lite trygghet tycker jag. Men det var ett tag sedan det var lite vinster där, så nej, de får även titta upp neråt tycker jag. Mm. 6 poäng upp bara innan den här matchen till HV71, nu är det 3, men HV 3 matcher mindre spelat. Neråt hade Djurgården fått sina 3 poäng, det har varit 40 poäng på dem, 8 bakom och 3 mindre spelade. Luleå också inblandade, hade de fått sina 3 poäng igår, nu fick de bara 1. Då har de varit 1 poäng efter och 2 matcher mindre spelade. Vad säger du här om sista tiden? Ja, som tränare så tittar jag ju alltid uppåt, så är det ju. Och det gör även spelarna, men alla lag vinner man hockeymatcher och topp 6 kan bli väldigt, väldigt tufft för Färjestad, det tror jag. Mm. 4 raka förluster innan den här då, och vad säger du här om den sista par tre veckorna? Ja, jag tycker rent spontant så känner jag att en liten nyförvärv som har kommit in så kanske inte har varit de nyförvärvarna som jag trodde skulle komma. Jag trodde det skulle komma en riktig spetsvärvning som riktigt tar tag i spelet. Det trodde jag inte, bara bredd som kom in nu. Leif Karlsson, huvudtränare Färjestad, och Håkan Lob, sportchef. Och det är väl de lite grann som kör det här tåget, känns det som. Och kände de att laget var tillräckligt bra så man kanske inte behövde en spetsvärvning för första eller andra kedjan? Ja, det måste jag känna så. Givetvis plockade de in Joel och Asplund var borta, plockade de in Gustafsson där, men jag trodde faktiskt att han bara skulle ha ett kontrakt januari ut, men det verkar som han har fått hela säsongen. Och som det såg ut igår då, med det läge som vi satt i virtuellt ett tag där då, så då måste det ha varit bränsle under fötterna både på Leif och Håkan här i det läget. Ja, det visste jag. Det är ju en, kan säga att den är skitnödig. Konstant måste det vara tycker jag när vi står där i båsen. Men sen när vinsten kommer så nu finns det ju lite hopp igen tror jag för att förhoppningsvis gå in i en streak. För nu var Haugen riktigt, riktigt bra tycker jag. Håkan Lob behöver ju inte så mycket ifrån på sista tiden här. Leif Karlsson, han tror i alla fall på laget utåt, så känns det. Ja, jag tycker han resonerar ganska bra. Jag kan väl tycka igår att han var lite hård mot sina spelare tycker jag lite grann angående utvisningen. Jag tycker de fick väldigt många billiga utvisningar igår, det tycker jag. Mm. Om vi tittar på truppen och börjar med målvaktssidan då, Haugen, Sten gör 2 fantastiska matcher här från förra veckan då, Brynäs, Skellefteå, men och det ska ju egentligen vara tillräckligt när man har ett procent på över 95 för att få poäng till Färjestad BK, men det räcker inte. Nej, de har svårt med målskyttet där. Jag skulle vilja se Gulas gick in och hängde en 3 kassar på en match där så att han riktigt får känna att han är på gång. Han är nog ganska frustrerad det tror jag. Sen har vi ingen riktigt tycker jag en målskytt mer än han som är naturlig målskytt. Det skulle vara några till som steppar upp och lite hetare på kassan tycker jag. Mm. Återigen Sten Haugen där släpper ju något billigt mål varje match, det gör de ju faktiskt, men trots allt är inte det framåt som problemet är, så att ganska godkänt tycker jag målavtiden. Ja, han släpper ju billigt, det gör han, och det har även Sten gjort, men det är trots allt, du vinner inga hockeymatcher om du inte gör mer än 1-2 mål, du måste kanske upp i 3-4 för att vinna en hockeymatch. Backsidan där, det är ju den bästa tycker jag nästan i landet på pappret då, men får inte till det riktigt ändå. Nej, jag tycker att de har ett grymt djup. De kommer inte upp med laget tycker jag nog ordentligt, utan det är väldigt, väldigt långt mellan lagdelarna emellanåt, och det tror jag de måste ju prata om det givetvis.
Forwardsidan här, du var inne på Gulas här, slänger sig och täcker skott igår, har gjort 6 poäng eller 6 mål hittills så här långt och kommer från 2 20-målssäsonger då. Kom in några matcher senare, men han kommer ju landa om han fortsätter med det här på den här takten då på målgörandet, så kommer han hamna på 9-10 mål och det räcker ju inte. Nej, det är dåligt. Det är dåligt för Hanses kaliber där. Så jag skulle att vilja upp en rejält, även om han kämpar och sliter för laget, så är det fortfarande målskytt och det är bättre att han är lat och slö och gör lite kassar, tycker jag. Ja, men det här att han behöver ha den där riktiga uppbackningen som han kanske inte har fått här. Nej, men nej, det är bra. Jag tycker det är... Nu tycker jag väl Joel och Asbjörn kommer in med en stor energi ändå. Det är egentligen lite konstigt att 2 juniorer ska sakna så mycket i ett lag som Färjestad, tycker jag. Vad säger du annars om forwardsidan? Ja, jag tycker han har varit blek, helt klart blek. Nu är det väldigt, väldigt många forwards. Lite kan man ifrågasätta nyförvärvarna, kan jag tycka. Vi fick ju Björn Svensson här då, som tydligen hade begärt sig härifrån, och 15 forwards då. Vi har ju värmat lite grann för Oskar Sten där, att det är en hemmakille och under utveckling. Ja, det kan jag tycka ibland, att en sån som Svensson, nu fick han ju gå som... Jag kan inte säga som tur är, men den platsen skulle ju ärligt talat Sten ha haft från början. Och då kanske Sten har varit mycket, mycket bättre och mycket, mycket mer självförtroende än man har just nu, tror jag. Värvningarna på forwardsidan, Anton Gustafsson var du inne på, känns lite nostalgi över det? Ja, nu ska jag inte gå på efternamn, utan han har ju kommit hit för att det skulle bredda laget givetvis. Men jag trodde inte att han skulle få vara kvar hela säsongen ut, det trodde jag inte. Gustav Torell, kanonkille, kommer in här, men nu är det ett läge som, nu måste man ju vinna matcher. Det kanske inte hans, kommer vara hans nivå. Nej, jag trodde faktiskt att Torell, det är en klockren nyförvärv till nästa säsong, tycker jag, och bygger på i en fjärde line där. Men jag tycker inte om, kanske just nu, att de tar in en bred värvning till när vi närmar oss slutet av säsongen. Färjestad spelar nästa torsdag hemma här mot Luleå eller lördag borta då. Det är ju två superviktiga, men det händer ju saker hela tiden här med de andra lagna, med Färjestad när man ska spela igen de här matcherna. Ja, så är det ju alltid, en tittar uppåt där, och de lagarna vinner och hockeymatcher de också. Jag skulle vilja att Färjestad kanske går in och vinner 2-3 matcher på raken för att känna att nu är de verkligen på gång till topp 6. Men jag tycker att det ser lite för blekt ut. Men just nu är det nervöst att spela ishockey. Två superviktiga matcher som man nämnde där, torsdag, lördag, och Luleå hemma, Luleå borta. Och det känns som Luleå är ett lag ungefär som Färjestad också, som inte får ihop det riktigt. Nej, så har det varit. Jag tycker väl fortfarande att Luleå spelar ingen rolig ishockey. Och Färjestad i sina bästa stunder har ju varit grymt bra. Men jag förstår inte varför de inte kan få en spela många matcher så som de gör, som de gör oftast mot Frölunda, och jag tycker även de är bra mot HV varenda gång de möts. Det är en naturlig tändvätska när de möter de lagarna. Förhoppningarna de närmaste veckorna, vi kommer att komma tillbaka i början på februari här från Glimt TV och Sport med en sammanfattning, men fram till dess, vad tänker du? Ja, hela föreningen mår ju bra av om de går in i en vinsttrend, även för sponsorer och alltihop, för det är lite för negativt tycker jag när man hör med folk som pratar om Färjestad just nu när de ligger där de gör. Så jag skulle vilja upp dem, att de vinner i hockeymatcher, för det är bra för hela föreningen med sponsorer och publik och alltihop. Viktigt, viktigt också för Värmland och allting, och för hockeyn i stort. Ja, visst är det är ju motorn, det är ett lok som är i hela Värmland, så visst är det viktigt att det går bra. Tack Thomas. Ja, tack själv. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. Och OKQ8, Voxnäsmacken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs.